comment on your boat? Are you some law, Philip? Bra grabbar, jobba ända in nu! Härligt! Hela vägen, kom igen, spänn er inte! Bra Kalle, bra Otto, hela vägen. Bra Jossan, bra Filip, ser fint ut, bra jobbat. Kom igen, ända in. Kom igen, nu kör ni sista också. Bra Kalle, bra Otto, jobba sista 100 nu. Kom igen Otto, kör sista 100 också. Bra Jossan, bra Filip, ser jättefint ut. Bra Nisse, bra Daniela, bra Tommy, bra Bruno, jobbar nu hela vägen. Kom igen nu Maja, kämpa nu ända in. Kom igen, härligt jobbat. Bra. Akta banan nu, kommer killen att springa fort. Bra Alexander, bra Nigoso, bra Viktor, bra Jonas. Hela vägen in nu. Härligt.